Vem ska jag över och mörda då? Good work! Hacker exposed! Hacker exposed! En fin bild på en hacker. Gott folk! Välkomna till Julle Gaming här på YouTube. Oj, nu är det micken föråt. Idag så ska vi spela ännu en gång Skywars. Och imorgon kommer det, nej det ska jag inte säga. Det får ni veta i slutet av avsnittet eller någon gång i video. För jag babblar om så massa skit. Och nu ska vi se om vi vinner. Och kör med 2 svärd så det betyder att vi vinner. Yay! Idag så blir det en vanlig Skywars och vi skiter i att jola överhuvudtaget. Jag tänker inte jola. Det är slut med joling. Det är slut. I beg you to stop try to make me yol. I don't want to yolo anymore. Because I'm a idiot. GG. Hej på dig. AFK. Noll. Men du hade ganska bra grejer faktiskt. Ja, det hade du verkligen. Jag fattar inte varför du stod AFK. Nu tog ju jag dina saker. En chestplate i diamant är ju skitnice. Diamantsvärna är det kan någon annan ta. I'm ready to kill. Somebody once told me that was just too fun. Is it anyone here? I kill you if it's anyone here. I will kill you. I swear. GG, alltså det är massa grejer jag har. Det känns som det är någon som kommer strax. Får man sharpness svärd ifrån? Så, vem ska vi bygga över oss till? Jag tänker dra redan nu. Oh my god! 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 Ah! Hur lyckades jag med det där? Hello, Godfork! Jag tänker döda han! Jag tänker döda han! Jag tänker döda han! Det... GG. No. Ah! No. Vilken sopa. Och jag är ännu mer sopa som säger att jag är sopa som säger. Jag tänker försöka på det här. He does not see me. GG! Hej då. Nej! Nej! Han hade snöbollar. Åh. RIP faktiskt. Haha. Hahaha. Vem ska jag över och mörda då? Good work! Hacker exposed! Hacker exposed! En fin bild på en hacker? Jag vet att det är en person där. Ah, ja. Hacker exposed. Bästa tumnagen. GG. Ja, du är ju... Alltså, du är så rövhålig. Fy 17 för dig. Usch, vad du är äcklig. Uff! Jag ska slänga ägg på den lilla fuling. Ha! Det fick du. Nej, men du, lägg av. Lägg av!
Det här var ju nice loot. Skit i det där svärdet. Kan jag använda någonting av det här? Nej, det kan jag inte. Ja. Nej, någon är i mitten redan. Jag måste försöka komma över dit på något sätt. Nej, alltså jag hatar det där. Oh my god. Det här är vanligt game mode, I guess. Hoppas det i alla fall. Jag vann ingen, men jag kom få i alla fall. Men Hacker Exposed, det är ju huvudsaken. Huvudsyftet med den här videon. Det är det jag kan säga. Gud, vilken hacker. Usch. Hatar hackers. Så äckliga. Ska alltid fuska. Eller så glitchar han över. Det kan han ju också ha gjort. Jag har också råkat glitcha över någon gång. Det var inte roligt att göra det. GG! Hej då! Men herregud, du kör ju på telefon. Oh my god. Sharpness 2 svärd och han vann inte. Det där var helt sjukt. Någonting ska jag väl kunna vinna, va? Den här vill jag ju byta ut. Så. Och så. Jajamän då. GG. Så kan jag sluta säga GG hela tiden. Det är inte kul. GG! Du gömmer dig här nere. Alltså du är vidrig. Usch vad äckligt. Han gömde sig. Okej, fegis. Någon som kommer? I think not. Jag tänker inte ens gå och ta det, för jag tycker du är fruktansvärd nobi som gömmer dig. Och då menar jag inte riktigt så här jättedåligt nobi, utan fruktansvärt dåligt. Helt okej loot, I guess. Det är ju ganska bra loot, så. Kom för upp ur ditt hål nu så jag kan få slåss. Jag vill ju slåss. Jag vill ju vinna. Jag ska gå och ta den här nu. Okej, han bråkar redan. GG. Ja, men du, lägg av. Ja! Dead you are. Han hade Iron Legends. Det var ju ganska bra. Helt okej loot, I guess, igen. Där är bättre. Så. Han hade väldigt dåliga grejer. En pilbåge hade han. Några pilar. Hej då. Hur många är kvar? 2. Var är de då? De har dragit sig tillbaka, tror jag. Eller så är någon av dem osynliga. Så. Du är så nobi. Gud vad nobi det var. Nästa. Där borta. Okej. I guess I can come over dit. Men nej, inte igen. Okej.
Nu ska vi se här. Nej, men leggings hade jag redan. Så, nice. Helt okej, okay, I guess. Jag tänker inte förlora det här. Fast det skulle vara nice med diamantgrejer. Oh, rip. There you are. You're gonna die now. Men inte riktigt än. Jag ska bara gå in i mitten och lota lite. Jag vill komma dit, ja. Så jag tänker gå upp dit. Gulleble. Rap ram ram bam bam ram bam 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 ram ram bam bam ram bam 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 ram ram bam bam ram bam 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 bam. Du laggar. Yay! GG gott folk. GG. Haha. En man. Hejdå. Ses nästa video. Glöm inte att trycka på videon i outro. Glöm absolut inte det. Ha det.